Man inte får sova i fred om morgnarna. God morgon. Jag frågade om man inte kan få sova i fred. God morgon, sa jag. Är ni döv? Ja, när det passar sig. Skulle inte han vara på sitt kontor 9:00? Vad är det med det då? Då tycker jag han ska gå in och tvätta sig och klä på sig. Och inte stå här och tjafsa. Tjafsa? Skynda sig nu, för nu går jag och sätter på kaffe. Jag vill inte ha kaffe. Jag ska ha te. Kaffet serveras här inom en kvart. Gå och tvätta sig nu. Glöm inte att torka sig bakom öronen. Ja men tjena, hejsan och välkomna till SA70 Filmrutan. En väldigt, väldigt, väldigt speciell och för mig mycket glädjande tilldragelse. För nu kommer det bli minst 2 program om någon person. En person som du nyss såg här i upptakten. En väldigt, väldigt ung man med efternamnet Ekman, och honom ska vi prata om i minst 2 program som sagt. Och till min hjälp så är jag så glad och stolt att få hälsa välkommen Helena Markusson, som är en riktig expert på just Hasse Ekman och gammal film överhuvudtaget. Studio S, det vill säga det makalösa bolag som startades av CEO Sven-Erik Olsson, och som ju har gjort en makalös kulturgärning för vår gamla svenska film och ett bolag som jag älskar. Så att det är helt fantastiskt och stort välkommen och tack för att du ville ställa upp, Helena. Ja, tack så mycket. Det är ju verkligen jag som ska tacka. Det känns helt underbart att få sitta här och prata Hasse med dig i några timmar. Verkligen jätteroligt. Ja, och hur introducerar man då Hasse? Alltså det finns ju så enormt mycket att säga. Vi har ju sagt att det skulle ju kunna bli 10 program, 20 program. Alltså man skulle kunna ha en Hasse Ekman-podd som bara rullar på vecka efter vecka. Han gjorde ju så enormt mycket, Hasse Ekman, under en ändå relativt kort karriär. Han var ju regissör, han var producent, han skrev böcker, han var manusförfattare förstås, han skådespelade. Enormt produktiv. Det blev väl 41 filmer som han regisserade. Och så sen då gjorde han lite inhopp för andra regissörer. Så att han har gjort ett väldigt stort avtryck i svensk filmhistoria. Det finns ju så många olika ingångar till Hasse Ekman. Så otroligt mycket som man kan ta upp. Och vi kommer ju att djupdyka i några filmer. Och vi kommer djupdyka i lite olika ämnen och så, men det är svårt att täcka in allt. Det kommer inte att gå. Alltså det ser lite annorlunda ut nu än när jag var tonåring och googlade på Hasse Ekman. Det kom upp 0, ingenting. Liksom inte ens en Google-sida, och då tänkte jag att men så här får det inte vara. Så att då gjorde jag en hemsida. Det var väl runt 2000 då gjorde jag en hemsida om Hasse Ekman. Då var det enda som man kunde hitta var min hemsida. Tack och lov att den tiden är förbi och att vi nu kan sitta här och göra ett YouTube-program istället. Och att det nu har hänt massa saker kring Hasse Ekman och hans arv. Att filmhistorien skrivs om helt enkelt, och att vi får vara en del i att skriva om den. För det har varit lite deppigt tycker jag i hur svensk filmhistoria har beskrivits. Det är väldigt mycket har det ju varit att ja, och sen kom Bergman och sen försvann nästan alla regissörer som var aktiva på 40- och 50-talet. Och sen var det Bergman. Och så har det liksom beskrivits som att ja, men alla andra försvann för de hade liksom inte haft någonting direkt att säga. Eller de hade ingenting mer att säga. Mm. Och det där är ju förfärligt och dessutom absolut inte sant. Det känns så otroligt bra med det här med DVD-formatet och att nu SF har lättat på ortarna så att allt det här kan tillgängliggöras för en publik igen. För det är ju först när liksom, saker är tillgängliga också som en ny publik och ja, så man kan få möjlighet att faktiskt skriva om en filmhistoria och titta på filmer igen med nya ögon och ja, ta fram allt som gjordes under den här perioden och inte bara återupprepa det här mantrat som andra liksom har skapat om att Bergman kom och allt annat försvann. Hur kommer det sig att du i så unga år blev intresserad av det här ämnet? Ja, kan man ju fråga sig.
På SVT så gick det ju redan då klassiker på, ja, var väl måndagar och tisdagar. Mina föräldrar tyckte om sådana filmer. Så väldigt tidigt så hittade ju svartvit film in i vårat hem. Så det var någonting väldigt naturligt för mig att växa upp med. Sen så småningom så började det liksom utkristallisera sådär. Men vem är den där snygga mannen där? Som alltid med så bra filmer. Ja, men jaha, han har regisserat dem själv, de flesta av de här. Då började det liksom utkristallisera sig där. Att ja, men det här är något speciellt. Så att när jag var runt en 12-13 år. Då började jag verkligen att rikta in mig mot fastigheten. Jag började läsa och... Det var inte så väldigt lätt som det är idag att se filmer. Eller filmer som jag ville se. Speciella titlar. Så att, Gabrielle, det tog väl mig... Ja, det tog nog 10 år tror jag innan jag hittade den. Så att det gällde ju att ha tålamod. Men du, jag tycker nu har vi pratat en del. Kanske vi också, för det är vi också här för att göra. Vi ska ju visa lite Hasse Ekman-film såklart. Och vi såg ett litet klipp alldeles i början. Och då kan jag väl säga nu att den är från filmen som inte vare sig du eller jag tror jag har sett hela utav. Utan från 33 har jag för mig att den är Hemslavinnor. Det finns en annan Vi Hemslavinnor, men den är senare. Men Hemslavinnor från 33 var alltså Hasse Ekmans verkliga debut. Och han var 17 år gossen där, eller hur? Precis. Han hade ju syns redan 1924 när han hade kört lådbil och vunnit en tävling i en liten film som heter Unga greven tar flickan och priset, men det var ju ingen riktig roll, det kan man inte säga. Så det dröjde tills han var 17 år här och gjorde Hemslavinnor. Men vad ska vi se nu? Nu ska vi se ett litet klipp ur Jazzkossen. Hasse var ju ganska tidigt övertygad om att han faktiskt inte skulle jobba med vare sig teater eller film. Han försökte ju komma ifrån det. Men när han var runt 17-18 år där så började han väl ge upp lite grann. Han skrev bland annat en bok som heter Hur ska det gå med mig? Som var en väldigt humoristisk samling med anekdoter från det här livet som han levde då den uppburna teaterfamiljen Ekman. Med en väldigt upptagen far som han ganska sällan träffade. Men det var väl journalist som han hade tänkt bli först. Att han åkte väl iväg till Hollywood lite med den tanken också. Men då blev det ändå att han studerade en hel del film där. Och, ja. Han kunde väl inte... Det var väl meningen att Hasse skulle in vid film och teater helt enkelt. Han kunde väl inte ta någon annan väg. Vi kände han säkert tidigt också. Gösta Ekman den äldre var ju enormt uppburen. Alltså, vi kan ju inte begripa idag hur stor han var. Jag menar, det här var ju en tid före tv. Bio fanns ju, men ja, Gösta Ekman den äldre började ju redan under stumfilmstiden och göra film.
Men det var väl över 100 000 människor som följde Göstas kista till graven i Stockholm. Över 100 000, alltså det går ju knappt att greppa. Och först när man hör det så förstår man ju liksom hur stor han verkligen var. Mm. Och i den miljön så föddes Hasse. Hasse fick ju 4 söner och en dotter. Och alla sönerna har ju på något sätt varit aktiva inom film eller underhållning. Även om några har ägnat mer tid åt än andra. Ja, Gösta Ekman den äldre, han var ju bara 47 år när han gick bort. Och han dog i njursvikt. Men det var väl mer eller mindre så att han arbetade ihjäl sig i kombination med tyvärr narkotika. Så att Hasses uppväxt var ju inte bara glättighet och rikedom på Östermalm, utan det var ju också en del elände och tråkigheter som jag kan tänka påverkade honom väldigt mycket i, ja, människosyn, och hans sen säkert präglade hans filmer. För det finns ju ganska mycket mörker i många av Hasse Ekmans filmer också. Han var en fena på att göra glada och käcka komedier, men han hade ju sett väldigt mycket olika typer av människor och människoöden. Så och Hasse var ju, jag vill säga, 38 dog pappan, så att Hasse var ju lite dryga 20 år när han gick bort. Mm. Så det var en ganska skör ålder, tänker jag också, att förlora en far. Och det var ju innan Hasse hade debuterat, så att du upptäckte ju faktiskt någonting som jag hade missat, och kanske du också, men du upptäckte faktiskt ett tv-program från 87 som handlade just om Gösta Ekman den äldre, och där är det ju flera människor med som intervjuas, däribland Hasse. Ja. Och det var ett fantastiskt program, och jag lägger länken till det programmet här nere i beskrivningen så att ni kan titta på det också. Titta på det. Och det som väl både du och jag reagerade för där, det var ju att Hasse var väldigt emotionell och känslosam när han berättade om gamla pappa som ju då hade varit död sedan 38 och det här är 87. Men det var som att gå tillbaka i tiden direkt, eller hur? Verkligen, ja, det var otroligt fint att se. Och dessutom är det finns ju inte så mycket att se av Hasse som blir intervjuad. Och just då att han pratar om sin pappa är ju fantastiskt. Mm. Och redan samma år som fadern gick bort så skrev Gösta Ekman en minnesbok om sin pappa. De stod ju varandra väldigt, väldigt nära. Trots då att man får intrycket av Hasse att de egentligen inte träffade så där jättemycket. För Gösta Ekman jobbade ju nästan hela tiden. Men de hade en väldigt, väldigt kärlek till varandra. Mm. Och sen kom ju Hasse in där lite på filmen. De hann ju göra en film tillsammans, Intermezzo 36. De spelar far och son. Det är ju otroligt häftigt att se. Mm. Vi ska fortsätta. Jag lägger in ett litet klipp här. Gudinna, min kungliga plikt bjuder mig att undersöka huruvida något tvång utövas på en liten undersåtes hjärta. Och det gör jag alltid bäst i en vals. Nå, lilla undersåte. Jag en löjtnant. Går en monark. Vad ska det betyda? Har hon glömt monarken? Jag tänkte aldrig på hans rang. Det var hans blick, hans röst och hans underbara ord. Men idag... Idag... Stämman en annan. Ja. Blicken en annan. Ja. Orden andra. Ja. Med andra ord. Du har glömt sin månskens monark. Allt sammans var bara en dröm. Jag
Kära lilla undersåte. Tror det var på tiden att vi vaknade. Bägge två. Kungen. Herr löjtnant, kom. Jag lyckönskar er till er förtjusande festmöte. Och jag avstår till er min vals. Låt den bli er förlovningsvals. Den. Vad vill han då? Jo, ers majestät. Jag kommer för att lämna tillbaka ers majestäts plånbok. Ja, jag förstod att det inte var meningen det skulle vara present. Så. Behåll den, kära Pettersson. Nej, men ers majestät, det är 1000 riksdaler i den. Behåll den, sa jag. Behåll den som en hyllning åt hans talang. Åt hans konst. Han hade rätt, Pettersson. Han var den bättre aktören av oss då. Godnatt. Godnatt. Tack, Schmeister. Tack snälla, Schmeister. Men Helena, det är väl bara för dig att fortsätta lite grann om just prata om hans bakgrund, början. Hasse blev ju ganska snabbt en kändis. Han hade ju en gul bil som kallades den här rullande omeletten. Och han började ganska tidigt åka omkring på Strandvägen där. I sidenscarf. Fruktansvärt snygg. Och min farmor råkade faktiskt vara i Stockholm där någon gång på slutet av 30-talet. Och råkade då se Hasse Ekman åka förbi. Alltså bara en sån sak. Han gjorde sig känd lite som en dandy. Det var ju ett epitet han fick dras med ganska länge. Nu var han ju ingen dandy på det sättet. Han var ju en extremt arbetande människa, alltså större delen av sitt liv. Han jobbade ju jämt. Fattar inte hur han lyckades. Han måste ha varit extremt effektiv också för att kunna göra allt det här. Mycket av det han gjorde var ju också samarbete med andra. Skrev slagertexter och manussamarbeten och så han kan inte ha sovit mycket, men det kan vi väl konstatera. Rent makalöst, för det verkar ju inte som att det fanns någon begränsning i det han gjorde. Dessutom så får jag säga det, för jag läste vad han har skrivit. Han var ju duktig. Han var en jäkligt duktig författare som skrev ju massvis av manus. Och ja, det tog inte lång tid, va? För jag menar, han slutade ju arbeta, som vi kommer säga, senare någonstans vid 54-55 års ålder. Och då hade han fått ur sig allt det här. Ja, men för mig är det fortfarande ofattbart. Jag har pratat om lite om att han hamnar i Bergmans skugga. Men där är han ju inte längre, tack och lov. Han har ju bland annat fått ett retrospektiv på Museum of Modern Art i New York för några år sedan. Där de visade 10 filmer. Det är ju otroligt stort. Och om jag är rätt informerad så har faktiskt inte ens Ingmar Bergman fått den äran. Och då vet jag att Hasse Ekmans sista fru var över tillsammans med Hasse Ekmans dotter till USA och fick vara med om det. Studio S, min mans och hans kollegas bolag, har ju då nu gett ut alla filmer som Hasse Ekman regisserade på DVD. 4 härliga boxar och sen lite singelutgåvor av DVD. Och det är ju otroligt stort. Och ja, där har vi dem. Fina. Så ser de ut, gott folk. Och de här, de ska stå i varje äkta cineasts hylla. För det här är filmskatt, gott folk. Och det är inte bara det att det är de här härliga filmerna. Utan det finns en massa jättemysigt extra material.
och en booklet i varje där du har skrivit väldigt mycket om filmerna och bakgrund och stories. Och, men att ha en sån här i sin hand, öppna den, ta fram DVD:n och sen lägga den i spelaren och sen, nu fladdrar det lite grann men det beror på tekniken. Men att stoppa in det i DVD-spelaren och så se det på riktigt, det är obetalbart när man själv behagar. Och just då, och idag blir intresserad av Hasse Ekman och faktiskt kunna då köpa på sig och se hela hans filmografi från början till slut. Bara det. Alltså när jag var tonåring, då det fanns lite filmer som jag kunde se direkt. Man kunde låna till sig lite, men det mesta fick man ju sitta och vänta på SVT tills det skulle komma. Och den allra sista Ekman-filmen, Min kära är en ros, som faktiskt ingen i Sverige har sett sedan 63 då, förrän Hasse Ekman box 4 gavs ut. Ja, det tog alltså typ 25 år för mig att se alla Hasse Ekman-filmer. Det är en ganska knepig historia, och den där riktiga liksom Ekman, Hasse Ekman-känslan som man ofta får i en film direkt, den finns inte. Vilket väl delvis beror på att den bygger på en pjäs, skulle jag tro. Så att det är ju inte Hasses liksom originalmanus. Ganska knepig historia, har åldrat en hel del. Man har lite sådär halvt ont i magen efter filmen ändå. Även om jag då också var euforisk över att äntligen ha sett den. Så det är någonting som gnager, så kan jag väl säga. Så hur mycket jag än älskar Hasse Ekman, inte ens jag kan ju säga att allting var 24 karat. Nästan allting, men... Nu var vi två själar samma tanke, därför att du uttryckte väl i ord de jag sökte efter. Så att jag behöver inte säga någonting, för jag instämmer i varje det du sa där. Och naturligtvis så kommer det här litet klipp. Hemma. Hallå? Är det ingen hemma här? Förlåt? Finns det ingen hemma här? Nej, det finns ingen hemma där ikväll. Jag skulle lämna det här. Vad ska jag göra med det här nu då? Ja, jag vet inte. Kan inte ställa det där? Nej, det är stryktvätt till fröken Ahlgren. Jaså. Jag skulle kanske kunna ta kartongen och sedan lämna över den imorgon bitti innan jag får med tåget. Vill ni det? Ja visst, gärna. Kom hit bara. Det var väldigt vänligt, tack. Ja. Nej. Kartongen måste ligga ner. Den måste ligga ner, annars blir kläderna skrynkliga. Jaha, så. Ja, just det. Mycket rosor ni har. De är vackra. Ja, ja. Är ni intresserade av rosor? Nej, jag bara tycker de är vackra. Ja. Är ni intresserade av konst? Brukar ni se på konst? Vadå? Brukar ni titta på tavlor och skulpturer? Nej. Nej, förlåt mig. Vänta ett ögonblick. Jag ska bara hämta en bok. Kan det vara så, tror du, att Hasse slutade tidigt därför han kände kanske att glöden, inspirationen inte fanns där riktigt längre? Det kan säkert ha varit så, i kombination med att han väl inte fick riktigt den konstnärliga frihet heller som han hade haft under framförallt tiden på Terra Film. Och det blåste nya vindar på i filmvärlden och på filmstaden och så sätt. Det var nog en kombination av det och att han kanske tyckte också att han hade gjort väldigt mycket. Han hade ju också sett sin egen far gå under och också många andra i hans generation som mer eller mindre arbetade ihjäl sig. Så jag tänker att Hasse också kanske längtade efter varmare breddgrader och lite lugn och ro. Kanske hade varit annorlunda om inte då Ingmar Bergman hade tagit över hela
kulturklimatet. Det blev ju också en helt annan typ av film på 60-talet. Det blev väldigt politiskt. Hasse var ju inte politisk på det sättet. Han berättade om människor på ett helt annat sätt. Visserligen om ja, medelklass och överklass, men inte alls på det sättet som blev vanligt sen på 60-talet. Så att... Jag kan väl säga att när jag tappade intresset framförallt för svensk film, men också väldigt mycket utländsk, det började nog kring 68, för då skulle allting vara politiskt. Jag lyckades faktiskt få kontakt med Hasse Ekman. Även om jag aldrig träffade honom så lyckades jag få kontakt med honom för 2000, ganska exakt 22 år sedan. Jag spårade upp hans adress i Spanien och skickade ett, jag tror till och med 2 beundrarbrev. Då fick jag faktiskt ett vykort tillbaka. Så att för mig, jag har ju aldrig suttit i hans trädgård och fikat, men det här kortet det betyder väldigt mycket att ha. Det står på bästa plats i vardagsrummet. Varför älskar vi Hasse Ekman då, du och jag? Vad är det som är så otroligt bra med Hasse Ekman? Så fort man säger att man är väldigt förtjust i en man, så tror ju då folk att man är något annat. Det är jag inte garanterat, men jag både älskar och beundrar den mannen. För han är, som man kan jag säga, att för det första så är han ju jäkligt snygg. Han ser ju fantastiskt bra ut. Han föddes ju med allt. Han börjar prata, då har han en röst som är som en melodi, som är så medryckande. Hans agerande, det där skämska småleendet som han bär med sig i scenerna många gånger. Men också kan spela allvarlig. Men han hade en framtoning som bara var så okonstlad, så otvungen, så naturlig och så otroligt ovanlig. För hur många människor har vi känt i våra liv se ut och uppträda och agera i sitt vanliga liv som han gjorde? Jag känner ingen, men alltså, och sen lägger du till allting med vad han faktiskt gjorde. Han inte bara skrev den här fantastiska filmen och gjorde det snabbt, han har också regisserat den, han spelar också huvudrollen i den. Det är otroligt. Ja, det är otroligt. Just att han var så otroligt mångsidig också. Det är ju inte bara en typ av genre, en typ av filmer. Han hade så mycket att berätta, både humor och allvar. Otroligt bra manusförfattare med en dialog som flyter. Som känns som att man liksom bara har satt på kameran och låtit liksom folk prata i största allmänhet. Och ändå så är det så liksom ute i fingertopparna precis nedskrivet hur det ska vara för att det ska bli riktigt bra. Mm. Så just bra, att vara en bra manusförfattare, det är svårt. Och i synnerhet när det gäller komedi, tänker jag också. Och se på en komedi idag som är gjord 40- eller 50-talet och fortfarande kunna skratta. Ja, men det är ju, tyder ju verkligen också på att Hasse hade någonting tidlöst över sig. I både sitt sätt att vara och i sitt sätt att berätta, tänker jag. Där slog du huvudet på spiken igen, Helena. Därför att det är ju det att man sitter och tittar på en film. Om man ser den här är 70-80 år gammal. Och jag är hur underhållen som helst av den. Tiden bara flyger iväg. Nej, är den slut redan? Ja. Tidlöst. Fullständigt tidlöst. Och just då, Hasse var ju en otroligt bra berättare. Liksom, som, jag minns att när jag började bli intresserad av Hasse, att jag tyckte att de här människorna i hans filmer talade till mig på ett annat sätt än personer eller karaktärer i lite mer moderna filmer, vilket man ju både kan tycka är bra och kanske lite deppigt för någon som växer upp på 90-talet, men så tyckte jag i alla fall att det var. Men det måste ju tyda på att det var någonting alldeles speciellt med det här. Jag hoppas ju att de som upptäcker Hasse Ekman idag, som är yngre än vad jag själv är, är likadant. Ja, de som inte har börjat än och kanske är som du säger och ser det här som är yngre, upptäckte för höger fara, gå in och börja och kika. Och de här boxarna är ju, ni har ju några skivor också, så nu är det inte det här ett säljprogram i första, utan det är nog mera lite konsumentupplysning. Ni har ju ett antal filmer som ligger ute som också är på singel-DVD, eller hur? Absolut, ett helt gäng. Det var så Studio S började med Hasse Ekman-filmer innan det blev ett avtal med SF då. Så att då öppnade ju upp sig lite andra rättigheter. Så, ja.
Ja, det är mycket bunden att ni fick till det där avtalet med SF. För jag har förstått att det gör man inte i, det gör man inte i första taget. Jag kommer in på lite längre fram. Det var vilken bra kvinnoskildare Hasse Ekman var. Men vi ska suga lite på den karamellen. Men det är ju också faktiskt väldigt modernt om vi då pratar feminism och kvinnoskildring och så vidare. Ja, absolut. Och jag brukar säga att jag läste filmvetenskap för ett antal år sedan och då skrev jag bland annat en uppsats om Flicka och höjas inte. Men hade jag fortsatt att läsa filmvetenskap då hade jag gjort det på ämnet Hasse Ekman som kvinnoskildare. Nu ville livet något annorlunda där, men jag hoppas att någon annan tar upp den där tråden, någon filmvetare idag och skriver om det där, för det finns mängder med saker att botanisera i. Men det är väl inte för sent än, Helena, vid dina unga år, eller hur? Ja, jag tror inte att det blir någon mer filmvetenskap för mig. Vi har pratat en stund och det har inte varit något klipp. Ska vi ta ett klipp som jag väljer eller något från listan? Vi ska väl ta ett klipp någonting som du väljer. Ja, det gör vi. Okay. Och då, gott folk, så ska ni naturligtvis inte bara få se på oss, även om det är väldigt trevligt att se på Helena, utan nu blir det lite klipp här. Goddag, Fransson. Nå, hur har det varit med sömnen i natten? Det är lika illa det. Inte en blund före klockan 5. Oj då. Snart ligger jag inte bara stöpa mig till. Nå, vad ska Hebranten ha idag då? Mo. Mo? Branten Mo. Mo som är mamma. Jag tänkte att jag aldrig kan lära mig det. Det hade väl också märkt. Det var mycket lättare när Branten Mo heter Svensson. Nu ska jag i alla fall ha 1,5 kilo smör, 1 tjog ägg, 1 knippa persilja, 4 tomater, 2 kilo potatis och en abba. Kaviar. Va, det ska bli. Goddag, Hebranten. Hur står det till? Mo, M som är mamma. Vad i all sin dag menar du det? Ja, alla har vi våra små egenheter. Fru Andersson har antagligen ett förträngt moderskomplex. Vad vet jag? Och härskapet har fortfarande inte fått något hembiträde. Nej, som framgår av bilden. Och så förskräckligt. På det viset får ju aldrig här Brant att få sin roman färdig. Nu vann du mer. Jag har 4 lammkotletter. Får de varann? Lammkotletterna? Nej, han har ju romanen. Det finns inga lammkotletter. Men snälla, fru Andersson, det hade ni ju lovat mig så sent. Ja, men vi har riktigt inga kalvkotletter. Men jag har ju inga kuponger, vet du. Oh, ja, det var värre det. Ja, det finns ju skedda förstås. Men värsta min fru vet. Eller är det lake? Kan jag få låna telefonen? Ja, se gärna, se gärna. Jag har alla det vill. Ja, korpen? Ja, nej, fröken lilla, inte storken inte. Korken som man har i sim. Nej. Korpen som är svart med P som är pappa och kraxer. Mm. Ja, just det, som är korpulens. Ja. Korpen? Jag skulle be att få tala med fru Brantemo. Fru Brantemo var upptagen av chefen. Hon heter Brantemo, M.O. som är mamma och jag måste få tala med henne. Åh, jag tar det lugnt nu. Med anledning av vårt dag. Mm. Äter du skedda? Nej, inte just nu. Vem är det jag talar med? Det är korpen själv som talar. Jag har bett att få tala med fru Brantemamma. Bruntemums. Det är pappa som vill tala med lilla mamma. Hallå? Ja du, det finns inga lammkotletter. Äter du skedda? Ja då, pepparrosgädda är det bästa jag vet. Ja, nej, inte gädda, inte skedda, sa jag, som i Skäddeviken. Nej, den är inte fiskad i Skäddeviken, men den stavas som Skäddeviken. Och skämttidning och skärtorsdag och skära havre. Skära havre! Jag bryr mig inte om hur du stavat till dina fiskar. Jag har inte tid nu. Adjö med dig. Förlåt, snälla direktör. För all del. Med anledning av vårt avtal av den 19 Dennis. Helena, scenen är din. Och vad är typiskt med Hasse Ekman som regissör? Ja, det finns ju mycket att säga om det där, men jag tänker att Hasse framförallt var väldigt uppfinningsrik och han verkade i en tid tillsammans med också människor, bland annat Lorenz Malmstedt på Terrafilm, men även andra som lät honom vara, som lät honom testa nytt. Att han kom in och han gjorde en hel del banbrytande och nya saker. Med filmen som vi ska gå in på lite mer sen. Han var väldigt, väldigt kreativ. Sen tror jag att vissa saker hade han nog tänkt innan. Att ja, men det här och det här vill jag berätta om. Det här vill jag göra. Och andra saker kom nog mer lite som, oj då, ja men det där kan vara kul, det gör jag. Men det känns som att Hasse var inte rädd för att testa nya saker.
Jag tror aldrig att Hasse Ekman satt liksom och tänkte att fixar jag det här? Ska jag verkligen göra den här filmen? Utan han var nog mer så här, ja, självklart. Det gör jag. Det är kul. Det är bra. Mm. Och man pratar ju om det här auteurbegreppet. Där kommer väl den här Hasse Ekman eller Ekman-genen in igen. Just att en auteur som liksom har hela... Som har hela spannet i filmerna från manus och regi och är inne och liksom fixar och trixar med allting. Så att man verkligen från första bildrutan märker att okej, det här är en Hasse Ekman-film. Det här är en sån film. Det tycker vi ju absolut att det finns en sån känsla i Hasses filmer. Han var en auteur. Han hade en egen konstnärlig linje. Även om han hoppade mellan olika genrer och gjorde... filmer som till synes kan verka väldigt, väldigt olika inbördes, så tycker jag att det finns hela tiden en känsla. Förutom då möjligtvis i Min kära är ros och Äktenskapsbrottaren, som vi sätter en liten parentes runt. Men då kan man ju undra, vad var det som gjorde att Hasse blev den regissören han blev, att han berättade om det han berättade om? Där tänker jag ju att... mycket handlar om hans uppväxt. Han berättade om människor som han kände till. Han berättade framförallt om medelklass eller den högre medelklassen. Hans uppväxt i teaterfamiljen Ekman präglade honom ju jättemycket. Han tog också väldigt mycket intryck av amerikansk film. Han var i Hollywood ett eller två år. Han följde efter Tutta Rolf, den här tjecka... som norska var hon ju och gjorde en del hembeträdesroller på 30-talet. Han följde efter henne till Hollywood för han var jätteförälskad i henne. Hon var på väg dit för att gifta sig med en amerikansk regissör och Hasse då ställde väl till med lite trubbel där genom att försöka få henne att säga nej till det här frieriet. Så att vad jag förstår så stannade han kvar i Hollywood mycket för att vara nära henne. Men passade på då att se väldigt mycket film. Träffade jättemycket regissörer, träffade skådespelare, Helan och Halva till exempel. Ja, just det. Ja, passade verkligen på att lära sig. Och där tog han ju hem bland annat en Hollywood-grej till Sverige. Det här att rollbesätta stora skådespelare även i de minsta rollen. Det är ju någonting som är... Ja, Hasse är väl inte ensam om det, men han var en av de första som började i alla fall med att även biroller kunde vara ett riktigt stort namn. Att man, och det gör ju någonting för en film. Att den är så väldigt väl rollbesatt in i det minsta. Att han var intresserad av Tutta Rolf kan jag väl förstå. Hon hade utstrålning, den kvinnan också. Ja, Jösses, ja. Och det som var fantastiskt i sammanhanget var ju att de gifte ju sig sen. Dock inte då, utan sen på tidigt 50-tal. Mm. Så att Tutta Rolf blev Hasses tredje fru. Ett antal år och flyttade till Spanien ihop och så. Mm. Några ord kanske från din sida om hans väldigt tidiga produktion. Och den kvalitet som den höll. Du vet vilken film jag tänker på som ju faktiskt är kopplad just till hans pappa. Naturligtvis då, Kungliga Patrasket. Vad tycker du och tänker du om den? Ja, jag tänker att det är ju Hasses sätt att berätta om sin uppväxt. Så Edvin Adolfssons roll där, det är ju Gösta Ekman den äldre. Mm. Och den här fantastiska scenen, han kommer och väcker hela huset och ska upp och steka fläskkotlett mitt i natten och alla ska lyssna. Åh, jag har en ny idé och vi ska göra det och vi ska göra det. Det har ju Hasse beskrivit i sin memoarbok Den vackra ankungen, att det var ju precis så där det var hemma hos familjen Ekman också. Att Gösta kom hem mitt i natten, uppfylld av någonting, man rycktes ur sin säng och så. Så att det Kungliga Patrasket är framförallt, tycker jag, den skildrar liksom kärleken till Gösta, kärleken till teater. Också ganska mycket där teaterbarn inte har någon chans att liksom umkomma sitt öde. För både Asses och Eva Hennings karaktär, de vill ju faktiskt göra något annat. Eva Henning vill gifta sig och
Asses karaktär vill försöka vara journalist, men ändå kommer de tillbaka till teatern. Det är liksom ändå, ja ja, men det är ändå där de hör hemma. Så att det är intressant. Men här märker man ju också hur dialogen flyter på med lätthet. Och... Hur gammal var han? 27 år? 27, 28 år? 45. Så då hade han fyllt 30. Ja, men han har ju skrivit den också, gjort en ordning. Så att säga att det är ett, nu gjorde ju inte han tvåårsplaneringar för sina filmer, men säger i alla fall att han var ett år innan det var en idé att den blev färdig. Han var ju en snabb leverantör. Men just det här med dialogen. Det finns ju ett klipp i den här filmen just när de väcker upp hela huset. Och underbara Edvin Adolfsson verkligen spelar ut i den där rollen, och då är de i köket. Och jag ber er att titta speciellt på det där han står och försöker laga till i köket. Vi tittar på klippet så berättar vi strax efteråt. Här kommer det. Va? Du menar väl inte att du tänker spela revy? Nej, men snälla lilla pappa. Har jag sagt att jag tänker spela revy? Nej, vi ska spela operett. En klassisk operett, en stor operett, en melodiös operett. En operett som hela Stockholm, hela Sverige, hela världen har älskat och som de inte fått sett på flera år. Sköna Helena. Va? Vad säger du om det? Ja, men vem vill skriva Helena? Vi har ingen riktig Helena. Ja, då, det har vi visst det. Sen en timme tillbaka. Då heter hon Svensson, nu heter hon Svedje. Ja, så förfärligt, har inget begrepp om teater. Men får jag bara ta hand om henne så kommer det att bli en stor artist. Kolossal, fantastisk. Hon har nämligen det där som folk vill se. Ja, men Paris då? Vem ska göra Paris? Det var det dummaste jag hört på dig. Vem ska göra Paris? Finns väl bara en som kan göra Paris? Vem då? Vem då? Ja, naturligtvis. Ska pappa? Va? Vad fan är det med er? Tror ni inte att jag kan göra Paris? Nämn någon som skulle kunna spela rollen bättre och se snyggare ut. Men visst, snälla Stefan, men han måste ju kunna sjunga också. Nej, sjunga. Jag ska tala om för dig, jag har en mycket snygg röst. Ja, den är visserligen inte så stor, men jag är genommusikalisk. När jag var i Helsingfors 1909 spelade jag bara operett. Sjöng stora partier. Ja, men var det så lyckat? Nu ska du inte vara oförskämd mot din far. Förresten behöver jag inte ta en ton om det inte passar mig, som Paris. Jag kan vissla på ditt. Ja, vad nu då? Jag ska tala om för er. Jag har visslat tillsammans med en symfoniorkester. Och jag visslade alldeles utmärkt. Ja, det kommer nog publiken också att göra. Jaha, om mamma ovillkorligen ska ha tagit den där tonen, då tycker jag det är lika bra att mamma går upp och lägger sig. Hör du? Har du kört upp mig mitt i natten för att höra på dina vansinniga idéer, så stannar jag uppe precis så länge som det passar mig och hör själv. Lugna sig, mamma lilla. Vi ska mamma stanna upp om man vill. Stefan, tror du verkligen att publiken vill se dig, den store Stefan Anker, som operettstjärna? Just vad de vill det. Aldrig. Inte. Ett ögonblick. Ja, minsann. Det var då ett klipp ur Kungliga Patrasket. Och jag tycker det är en helt underbar scen. Alla spelar ju så bra. Och det var också kännetecknande för hela den här filmen. Och varför jag gillar den så skarpt. För från minsta roll till huvudroll så presterade och levererade alla. Och listan här kunde ta 3-4 timmar och räkna upp alla mina favoriter från den tiden. Den är många. Men den där filmen minns jag för den där stackars arma. Det vi kallar för props idag. Det vill säga den här steken som åker ut och in i den där stekpannan. Den kan inte ha blivit bra att käka senare. Under om studions hund fick den, sa nog nej till den också. Men den är ganska kul, liten detalj. För där missade skriptan lite grann att hålla reda på den. Men det är kul med sådana detaljer. Först var han gift med Agneta Wrangel av Susås. Jag vet faktiskt inte riktigt hur det... Han var adlig i alla fall. Saus. Ja, just det. Så att där kom ju Hasse in då och blev lite av någon slags... friherre och levde ju ett väldigt glamoröst liv där i Stockholms innerstad, samtidigt som han gjorde sin debutfilm 40, kom ju med dig mina armar. Det var ju Hasse 25 år, och om jag inte minns fel då så gifte han sig ungefär i samma veva där, och sen så fick han och Agneta ganska snabbt 4 söner: Gösta, Christer, Mikael och Stefan. Mm.
Och de gjorde ju sig kända i Stockholms vimmel där. Jag vet till exempel att Tore Wretman döpte en maträtt efter Hasse Ekman. Stig Hasse. Ganska sent på kvällarna så brukar ibland kom Hasse ensam. Ibland med sin fru, och så hade han inte ätit. Han hade suttit och jobbat sent. Och så ville han ha en härlig pepparstek som tydligen skulle vara krydda på något speciellt sätt. Så att då blev det Stig Hasse. Så jag vet att Tore Wretman vid något tillfälle sa att det var något, vad man säger, afrodisiakum, eftersom de fick 4 söner under den där perioden också. Jag tänkte att det var något speciellt i den där biten. Ja, omöjligt är det inte. Nej, men det är ju... Ingmar Bergman, han var ju också en fruktansvärd arbetsnarkoman. Men de hann med lite privatliv också, för de är ganska många efterläggare efter sig. Ja, och så ja, här var ju Hasse med i massa sådana där hemma hos reportage också och visade upp sin glamorösa lägenhet, och han hade börjat samla konst och ja. Men det varade ju inte mer än fram till 46, för då på 1944 då hände det någonting väldigt speciellt för Hasse. Det var då han träffade på Eva Henning för första gången. När de skulle spela tillsammans i Stopp, tänk på något annat. Och det var ju en av Åke Oberg. En väldigt bra titel i sammanhanget. Men ja, Hasse kunde ju inte tänka på någonting annat än Eva Henning. Ganska stora konsekvenser av det. Det var det enda jag inte kan förlåta Hasse för. Att han lämnar Agneta Wrangel när hon är 5:e månaden gravid med deras 4:e barn. Men då inledde han ett förhållande med Eva Henning. Sen gifte de ju sig ett par år senare. Men deras äktenskap blev ju inte särskilt långt, va? Eller? Nej, det blev väl en 7-8 år. Intressant var ju också att de tycks ha behållit en vänskap, för de jobbade ju med varandra efter det att de var skilda. De fick en dotter tillsammans, och Fam Ekman, hon som spelade huvudrollen i Min kära en ros. Men där gick ju Hasse in i en ny kreativ era, kan man säga, när han gifte sig med Eva Henning. För då började han ju skriva roller till Eva specifikt. Och de spelar ju väldigt mycket mot varandra. Mm. Där tycker jag vi ska ha ett litet klipp ur Gabrielle från 54. Då hade de gått skilda vägar, men det är en scen som verkligen visar vilket otroligt samspel Eva och Hasse hade när de spelade mot varandra. Hej! Får man stiga på? Ja, visst. Är det så lik? Du är dig också lik. Du också. Är det någonting jag kan bjuda? Nej, tack ska du ha. Hur har du haft? Bra. Och du? Ja, jag har tjänat en massa pengar. Gratulerar. Jag har gift mig. Har du nära? Med vem? Ingen du känner. Var är han nu då? I Paris. Han arbetar på ambassaden där. Medan han är borta så spelar du vår melodi. Bland många andra. Kommer du ihåg vår första dans? I societetshuset. Du hade en blommig klänning och var mycket brunbränd. Din kind var alldeles het. Och du titulerade mig fröken och kysste mig på hand. Det hade jag aldrig varit med om förut. Du är den enda jag har älskat, Gabriel. Och ändå bedrog du mig. Jag förstod inte bättre då. Nu gör jag det. Nu när det är för sent. Det är inte för sent. Det kan inte vara för sent. Det får inte vara för sent. Du hör ju att jag är gift. All right, du är gift. Men det är mig du älskar. Och alltid har älskat.
Erkänn att det är så. Varför skulle du komma tillbaka? Jag har varit tillräckligt olycklig för din skull. Snälla Kjell, låt mig vara i fred. Gå din väg. Gör inte allting ännu värre för mig. Som du vill. Jag ska gå. Låt mig bara kyssa den sista gången. Går du sen? Jag lovar. Adjö då, Kjell. Du lovade. Men det är ju vanvett nu när jag vet att du älskar mig. Kom så sätter vi oss och röker en cigarett. Ja, Helena, vi pratade ju lite grann om Agneta Wrangel av Sausson som var adlig. Och sen träffade ju då Hasse Ekman undersköna och underbara Eva Henning. Och jag kan förstå dem. Eva Henning var fantastisk och de spelade ju fantastiskt tillsammans också. Hon levde ju tills inte för alls så länge sedan. Jag tror hon blev 93 år gammal eller någonting sånt. Mm. Jag försökte få tag på henne faktiskt via brev, men jag lyckades inte tyvärr. Mm. Jag vet ju att hon har originalmålningen ur Flicka och Kyasinter. Hade hon hemma hängande på väggen. Frågan är vad den är nu. Det hade man velat veta. Ja, Eva blev ju Hasses musa måste man väl säga. Alltså han fick ju hade han inte varit kreativ förut så blev han väl ännu mer kreativ under den där perioden och också utvecklades själv som skådespelare tycker jag i samspelet med Eva. Hasse kunde ju spela väldigt komplexa karaktärer och kunde spela väldigt ond. Man får ju absolut inte glömma det när man tänker på hans roller. Visst, han spelade väldigt ofta liksom, sympatisk och elegant kvinnokar. Men han har en hel del spännande karaktärer också. Bland annat i banketten där när han spelar sadist, gift med Eva Henning. Eva fick väl sin peak där med Flicka och Hyacinter. Jo, Helena, du nämnde ju precis nu att det var ju en svartare film i banketten. Mm. Och att du sa att där spelade han ju en helt annan karaktär än vad vi kanske då lärde oss ses i de lättare komedierna. Kan du berätta lite om det och kanske ett klipp på det? Mm. Ja, Hasse kunde ju verkligen spela ond. Alltså man blir väldigt illa berörd av att se. Det här kan ju vara en av de absolut värsta äktenskapsskildringarna i svensk filmhistoria, Banketten. Där Hasse spelar sadist som är gift med Eva Hennings karaktär. Och ja, det till och med förekommer en våldtäktsscen som vi ska se lite av här. De har ett väldigt komplext förhållande till varandra, de här två. Vi kan ju kalla det så. Ni bryr er alltså inte om pengar och har ännu inte råd att gifta er. Hur länge dröjer det innan ni får råd? Bry dig inte om att svara, Rex, och var snäll och gå. Hitta inte på saker, jag tycker du har för mycket av mycket lite. Ska jag gå? Kom ihåg att om jag går nu så kommer jag aldrig tillbaka. Och du ser mig aldrig mer. Just det. Min bästa blivande är doktor. Ni är en mycket dålig människokännare om ni inte vet att vika är besittning av ytterst ringa vad man folkligt kallar för ord och avsked. Hon har aldrig använt det. Hon vet inte ens vad det betyder. Ja, ni bör gå. Adjö. Ni hittar nog. Ge mig ett glas till. Ett till. Du ska på bankett ikväll och bör åtminstone kunna komma in anständigt. Ja, visst ja. Banketten. Då kommer vi ifrån den. Vi ska inte alls komma ifrån det. Så du tänker gå? Vi ska gå, min dua lilla. Jag vill inte. Så. Res på dig. Res på dig, sa jag.
En sån vacker klänning du har, Vika lilla. Ett så klädsamt dekoltage. Kom här. Nej, nej, inte inåt. Jo, just där. Jag vill inte dela bädd med din kandidat. Men det har inte alls varit som du inbillat dig. Det var bara en kyss och det var ett händelse idag. Jag ska berätta allt. Efteråt prata lite mindre nu. Se på mig. Känns det skönt? Åh, du är så hård. Du borde piskas och inte älskas. Se på mig. Se på mig, sa jag. Jag vill att du ska hela tiden se på mig. Jag vill se vad som rör sig in i ditt huvud. Allting annat vet jag utan till, men där kan du fortfarande lura mig. Att censuren lät det här slippa igenom. Men det är väl troligtvis det att kameran är bortvänd och filmar på papegojburen istället. Så att det var väl ett genidrag av Hasse för att ändå kunna få ha det här kvar i filmen. Men från en sak till en annan, nu är jag lite intresserad av vad är din favoritfilm i Hasses digra filmografi? Vi hörde lite om det. Jag satt där och funderade på vad i hela friden ska man välja ut ur hans produktion. Börjar man och sätter nerifrån, det blir ju inget bra, för då får man gå uppåt. Men Min kära är en ros är en sån där som ju inte hamnar så där jättehögt upp, även om den naturligtvis man ville se den. Nej, och egen ingång är definitivt en av mina favoriter. Men den som jag tror att jag väljer, och som faktiskt gjorde ett väldigt intryck på mig, det är Medan porten var stängd. Och det är ju en episodfilm alltså, med människor i olika situationer. Och den bara griper tag och den är så välgjord. Och man sitter bara och tittar från första till sista scenen. Och sen hoppsan, var 5 minuter så snabbt. Jag är nog väldigt förtjust i just den filmen. Det är ju absolut en av hans bästa. Och jag tänker när du säger just episodfilm, för det är ju... Det är en film som handlar om olika hyresgäster i ett hyreshus under en natt. Och olika små historier flätas samman till en. Och där var ju Hasse alltså först i Sverige, i alla fall kanske först överhuvudtaget med att just skriva manus på det här sättet. Man brukar ju tala om shortcuts, och att filmen Shortcuts av Robert Altman som kom på 80-talet, den har ju skapat genre så att säga, men det var på 80-talet. Hasse gjorde det här i slutet av 40-talet. Bara manuset och liksom hur de här berättelserna går ihop till varandra kan man ju prata jättemycket om. Sen har vi ju rollerna och karaktärerna och väldigt, väldigt speciell film. Och så dessutom en mordhistoria mitt i alltihop. Ja, ett väldigt bra val. En stor succé, kritikerna tyckte om det, men vissa tyckte sig känna igen några karaktärer lite mycket. Så han fick lite kritik för att den låg nära verkligheten. Vi kan bara njuta resultatet, och för er som inte har sett den, skaffa den och se den. Även egen ingång som kom 56, som är en film som i samma anda, som också utspelar sig i ett hus under en begränsad tid. Ja, nu minns jag inte. Är det inte så i egen ingång att det är en nedräkning av tid? Jo, det är det. Nu ska vi inte avslöja något, men det är någonting som händer. Och det börjar timmarna innan det händer, kan vi väl säga. Precis. Det är fullständigt. Man pratar om Hollywood och skickliga regissörer och filmskapare där. Och det fanns det, absolut. Men Hasse Ekman och de här filmerna som vi bara pratar om nu, de står absolut inte efter eller behöver skämmas i jämförelse. Inte alls. Snarare tvärtom. Och det leder oss lite in på just vad var det Hasse ville berätta om när han gjorde film? Vad har vi liksom kunnat urskilja för olika teman och så? Det här har jag funderat på ganska mycket under årens lopp. Jag har ju skrivit ganska mycket om Hasse Ekman, både till de här boxarna och under min tid i Ekmansällskapet, och funderat på just vad är det Hasse berättar om. Och jag tycker att han har ett speciellt sätt att skildra liksom den, att säga, den vanliga människan, den lilla människan. Det ser man ju ganska mycket, bland annat medan porten var stängd och egen ingång. Det här är han skildrar helt olika typer av människor som bor i ett hus. Det kan vara olika samhällsklasser, men det är ju också olika människöden. Och han är väl inte specifikt ute efter att berätta om väldigt
udda typer egentligen, Hasse, utan han berättar ju om människor, tycker jag i alla fall, som det är normalt sett är ganska enkelt att identifiera sig med. Sen tycker jag också att Hasse berättar väldigt mycket om just människans mörker. Det är väldigt mycket i filmen om ensamhet, isolering, utanförskap. Ja, i alla fall ungefär hälften av hans filmproduktion är ju dramatiska filmer, inte komedier. Mm. Det finns ovanligt, om man nu skulle jämföra Hasse och Ingmar, så tänker man ju alltid att Ingmar är den mest liksom mörka skildraren och Hasse är den lite mer liksom glättiga filmregissören. Så är det ju faktiskt inte alls. Det finns väldigt mycket faktiskt självmordförsök och självmord i Hasse Ekmans filmer. Och börjar man liksom att krafsa lite på ytan så är det väldigt mycket skildrande av både hemligheter och sprickor i fasaderna. Så hus där det egentligen inte går till som det ska, äktenskap där det förekommer liksom våld och förnedring, familjer som håller på att falla samman. Så väldigt, väldigt mycket mörker, och då kan man ju fundera över varifrån kom det. Det måste ju delvis i alla fall ha att göra med Hasses egen uppväxt också, men människor som han mötte och som han tog intryck av. Har vi någonting att just det här mörker, har vi något litet klipp vi kan illustrera det med, tycker du, så där, om jag inte nu bara tar dig helt spontant oförberedd på det? Mm. Det tycker jag att vi kan illustrera med ett klipp ur egen ingång. Åtta sängvärmare. Hon är inte det. Hon är överhuvudtaget inte den sorten. Inte den sorten? Ja, jävlar. Är det jungfru Maria man har haft den äran att plåta i underkläden? Glad bebådelse! Vad i herrans namn? Har det stått någon gång förut? Nej. Fy fan att det finns sådana människor. Undrar vem av dem det är? Vad spelar det för roll? Marianne, gråt inte. Du, det är inte värt det. Har du blivit av mig? Det är bara 3 månader sedan som jag sa. Aldrig underkläder. Den gången skulle en sån där typ som den där Lövgren aldrig vågat så mycket som ta i mig. När jag kommer hem så står det hora på dörren. Jag är på glidstup. Dumhet. Det är inte dig det är fel på, det är på de andra. Ja, jag vet inte. Jag är så rädd. Så ensam. Tror du jag känner det? Med henne där uppe. Det är ensamhet. Du har ju ett barn. Ja visst. Men det är med henne. Det skulle ha varit med dig, Marianne.